Jag heter Claes Gustafsson och är vice vd på Tekniska Verken här i Linköping. Tekniska Verkens vision är att vi bygger världens mest resurseffektiva region. Och det gör vi genom att arbeta med energi och samhällets infrastruktur. Ja, det finns ju mycket som vi har gjort i den här samverkan genom åren. Men det är klart att ett område som har funnits med i alla år och som ju är väldigt tungt, det är hela biogasområdet. I och med att biogasen är en cirkulär företeelse, det är cirkulär ekonomi på riktigt som jag brukar säga, så kommer den ofta i kläm när saker hanteras sektoriellt. Och här har vi kunnat hjälpas åt genom åren för att se till att biogasen ska egentligen kunna överleva. Och jag tycker att det bästa med samverkan är just att vi har fått en samverkan som handlar väldigt mycket om att vi vistas i varandras miljöer och vi har inte bara någon form av kund-leverantörsförhållande avseende forskning, utan här är en samverkan på riktigt och där vi gör saker tillsammans.